Förlust på hemmaplan. Gör man inga mål vinner man inga matcher. Nej, det är helt riktigt. Idag tycker jag att vi ska... Normalt är att man gör 3 mål på de chanserna vi har. Och att släppa in 1 eller att hålla nollan, det är ju något som att man alltid försöker göra. Men tyvärr så gör vi inte mål. Vi har svårt för att få bollen och få fast bollen upp i anfall. Vad kan det bero på? Dels beror det väl lite på planerna, men å andra sidan så tycker jag inte vi är 100% skärpta just när de här chanserna kommer. Utan vi går in lite 80-70% och man måste vara fokuserad, riktigt fokuserad för att göra mål. För det är ju det som är det avgörande ögonblicket i matcherna. Inte för att du var med förra året och det är ingen större skillnad. Så den största skillnaden tycker jag känner att man var så jädra hungrig förra året. Men man är ju nu, upplever man det som från läktaren, att man är lite bekväm. Ja, det kan väl vara så att hungriga vargar jagar ju bäst, men och då jagade vi hela tiden. Och jag tycker också att vi är tyvärr inte riktigt med i matcherna i stora stunder. Vi är som i en liten bubbla var och en för sig. Det kan bero på nervositet, det kan bero på många saker, men förhoppningsvis så kan vi ändra på detta och det kan vända snabbt så att säga. Vi har ju en jättechans efter 2 minuter här idag. Vi har en straff vi missar och så vidare. Och där är kanske vändningen av matcherna. Det kanske har sett helt annorlunda ut. Så att det är små saker som gör det. Men det gäller att komma till de där vändningarna också. Och i nästkommande match i Allsvenskan möter vi då Djurgården här hemma. Chanserna där. Ja, de är ju likadana som inför denna matchen. Att vi tror på chans givetvis. Och vi hoppas att vi kan sätta de där chanserna. Men vi måste upp. Vi måste upp i intensitet, aggressivitet. Inte stå och titta. Vinna närkamper, allt det här. Som man alltid snackar om, de här grundläggande sakerna för att skapa chanser eller vinna boll. Det är vi tvungna att göra. Vi måste upp ett snäpp allihopa där. När vi fick fate på topp eller på högre upp i banan så var det betydligt bättre tryck. Och då såg det riktigt bra ut och då kunde man nästan lova ett mål. Ja, det är ju en tanke som vi har kanske. Att göra något kanske. Det kan ju bli så att man spräcker kanske världens bästa mittbackspar för att få upp någon av dem lite längre fram i banan. Det kan vara så, men det vet vi inte riktigt än. Vi får prata om det. Och det dräller ju av mittbackar egentligen i truppen. Ja, vi har ju fler försvarsspelare än vad vi har offensiva spelare. Det har vi. Då kör vi. Det gör vi.